Lektion 1. Jag har känt mig lite orolig för vårt förhållande nyligen. Hej Anna, är allt okej? Du verkar lite orolig. Hej John. Ja, jag har känt mig lite orolig för vårt förhållande nyligen. Och nej, vad har stört dig? Väl, jag känner att vi inte har tillbringat så mycket tid tillsammans som vi brukade. Det verkar som om vi båda alltid är upptagna med arbete och andra åtaganden. Jag förstår hur du mår. Det är sant att vi båda har varit ganska upptagna den senaste tiden. Men jag vill att du ska veta att du fortfarande är väldigt viktig för mig. Jag uppskattar det, John. Det är bara att jag saknar kvalitetstiden vi brukade ha. Det kändes som om vi var mer sammankopplade. Det saknar jag också, Anna. Kanske kan vi göra en medveten ansträngning för att prioritera vår tid tillsammans. Vi kan planera regelbundna datumkvällar eller hitta aktiviteter som vi båda tycker om. Det låter som en bra idé. Det skulle vara trevligt att ha tid för bara oss två. Definitivt. Och kommunikation är nyckeln. Om det är något specifikt du behöver från mig eller om du har några problem, snälla låt mig veta. Jag vill att vi ska kunna prata öppet och ärligt med varandra. Tack, John. Jag är glad att vi kan ha det här samtalet. Jag tycker att det är viktigt för oss att ta itu med dessa problem och arbeta tillsammans för att stärka vår relation. Instämmer helt och hållet, Anna. Relationer kräver ansträngning och förståelse från båda sidor. Jag är fast besluten att göra vårt förhållande till en prioritet. Det betyder mycket för mig, John. Jag tror att vi kan övervinna denna svåra situation och komma starkare ut på andra sidan. Jag också, Anna. Låt oss stödja varandra, kommunicera öppet och göra nödvändiga förändringar för att säkerställa att vår relation trivs. Vi kan göra detta tillsammans. Jag är glad att vi är på samma sida, John. Tack för att du lyssnar och är villig att arbeta med vårt förhållande. Jag älskar dig. Jag älskar dig också, Anna. Vi kommer igenom det här tillsammans. Lektion 2. Jag har känt mig riktigt omotiverad att studera för den kommande tentamen. Hej Anna, jag har känt mig riktigt omotiverad att studera inför kommande tentamen. Jag verkar bara inte hitta enheten för att komma igång. Jag förstår hur du känner, John. Ibland kan det kännas överväldigande att studera, särskilt när vi saknar motivation. Men kom ihåg att det är viktigt att hålla fokus och göra vårt bästa. Jag vet att du har rätt, Anna. Jag kan bara inte skaka av denna brist på motivation. Har du några tips på hur du kommer tillbaka på rätt spår? Ja, en sak som hjälper mig är att bryta ner studiematerialet i mindre, hanterbara bitar. Det känns mindre överväldigande på det sättet och jag kan ta itu med en bit i taget. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Jag har tittat på hela kursplanen och det har varit skrämmande. Att bryta ner det i mindre delar kan göra det mer uppnåeligt. Exakt, John. 4 små segrar längs vägen. När du slutför ett avsnitt eller uppnår ett studiemål, belöna dig själv med något du tycker om, som en kort paus eller en god bit. Det är en bra idé. Jag glömmer att belöna mig själv för att göra framsteg. Det kan vara en bra motivator att ha de små belöningarna på vägen. En annan sak som hjälper mig är att hitta en studierutin som fungerar för mig.
Att skapa ett konsekvent schema och studiemiljö kan göra det lättare att komma in i rätt tankesätt. Jag har inte riktigt tänkt på det. Jag studerar vanligtvis när jag hittar tid, men kanske att ha en fast rutin kommer att ge mig mer struktur och hjälpa mig att fokusera. Det är värt ett försök, John. Att ha en dedikerad studietid och plats kan signalera till din hjärna att det är dags att fokusera. Försök också eliminera distraktioner under den tiden, som att stänga av telefonen eller hitta ett tyst utrymme. Jag ska ge det en chans. Jag vet att jag lätt blir distraherad av meddelanden. Att skapa en distraktionsfri miljö hjälper mig definitivt att koncentrera mig bättre. Slutligen, kom ihåg dina mål och varför du studerar i första hand. Visualisera fördelarna med att göra det bra på tentamen och hur det kommer att bidra till din framtida framgång. Du har rätt, Anna. Att hålla mina mål i åtanke kan ge den motivation jag behöver. Jag vill göra det bra på den här tentamen för att öppna möjligheter för min karriär. Det är skälen, John. Var positiv och tro på dig själv. Du har kunskapen och förmågan att lyckas. Ta det bara ett steg i taget och jag kommer att vara här för att stödja dig på vägen. Tack, Anna. Ditt stöd betyder mycket för mig. Jag känner mig mer motiverad redan nu. Jag ska börja bryta ner materialet och upprätta en studierutin direkt. Det är fantastiskt, John. Jag har tro på dig. Kom ihåg att du är kapabel att uppnå stora saker. Lycka till med dina studier och tveka inte att kontakta om du behöver hjälp. Det uppskattar jag, Anna. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver hjälp. Tack igen för din uppmuntran. Jag är redo att ta itu med denna examen med en förnyad känsla av motivation. Lektion 3. Sätt några tydliga mål för nästa år. Hej Anna, jag har funderat på att sätta några tydliga mål för nästa år. Vad tycker du? Hej John. Det låter som en bra idé. Att ha tydliga mål kan ge oss riktning och motivation att arbeta mot något meningsfullt. Vilken typ av mål tänker du på? Väl, jag vill fokusera på min karriär och personliga tillväxt. Jag har känt mig lite stillastående på sistone och jag tror att sätta tydliga mål hjälper mig att hålla mig motiverad och på rätt spår. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt, John. Det är viktigt att ständigt utmana oss själva och sträva efter förbättring. Vilka specifika områden i din karriär och personliga liv vill du fokusera på? I min karriär vill jag ta på mig mer ledarskapsansvar och förbättra mina färdigheter i projektledning. Jag vill också förbättra min kommunikations- och nätverksförmåga. Personligen vill jag prioritera min hälsa och kondition genom att träna regelbundet och äta hälsosammare. Det är bra mål, John. Att vara en stark ledare och förbättra dina färdigheter kommer definitivt att öppna upp nya möjligheter för dig. Och att ta hand om din hälsa är avgörande för det allmänna välbefinnandet. Vad sägs om mig? Har du några förslag på mina mål? Absolut, Anna. För din karriär kan du överväga att sträva efter professionella utvecklingsmöjligheter eller ta på dig nya utmaningar på jobbet. Personligen kan du fokusera på en hobby eller passion som ger dig glädje och uppfyllelse. Det är viktigt att hitta en balans mellan arbete och privatliv. Jag uppskattar dina förslag, John.
Jag tror att jag ska titta på några kurser eller workshops relaterade till mitt område. Och jag har alltid velat lära mig spela ett musikinstrument. Det kan vara ett roligt personligt mål för mig. Det är fantastiskt, Anna. Att lära sig ett musikinstrument kan vara ett bra sätt att koppla av och uttrycka dig själv. Jag är säker på att du kommer att njuta av det. Att sätta mål tillsammans gör det också möjligt för oss att stödja och motivera varandra på vägen. Du har helt rätt, John. Att ha gemensamma mål kommer att stärka vårt band och skapa en känsla av partnerskap. Vi kan fira varandras prestationer och ge uppmuntran när saker blir tuffa. Definitivt, Anna. Låt oss göra en plan för att granska våra framsteg regelbundet och göra nödvändiga justeringar. Vi kommer att hålla varandra ansvariga och heja på varandra när vi arbetar mot våra mål. Låter som en plan, John. Jag är glad att se vad vi kan åstadkomma tillsammans under det kommande året. Låt oss stödja varandra och göra 2024 till ett år av tillväxt och prestation. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Här är att sätta tydliga mål, omfamna nya utmaningar och få ut det mesta av det kommande året. Jag är tacksam över att ha dig vid min sida. Skål för det, John. Låt oss göra det till ett år att minnas. Lektion 4. Jag vill läsa fler böcker istället. Hej Anna, jag har funderat på hur mycket tid jag spenderar på att surfa på min telefon. Jag vill läsa fler böcker istället. Vad tycker du? Hej John. Det är en bra idé. Att läsa böcker kan vara ett underbart sätt att koppla av, lära sig och utöka vår fantasi. Jag tycker att det är ett bra val att spendera mindre tid på våra telefoner och mer tid med böcker. Instämmer helt och hållet Anna. Jag känner att jag spenderar så mycket tid tanklöst på att bläddra igenom sociala medier eller surfa på internet. Jag vill göra ett medvetet försök att koppla bort från min telefon och fördjupa mig i en bra bok. Det är definitivt en utmaning i denna digitala tidsålder, men jag tror att vi kan göra det. Att läsa böcker kan erbjuda oss så mycket mer djup och kunskap jämfört med det flyktiga innehållet vi hittar på våra telefoner. Det är ett bra sätt att bredda våra horisonter och utforska nya idéer. Absolut, Anna. Jag saknar känslan av att gå vilse i en fängslande berättelse eller få insikter från en tankeväckande bok. Jag tycker att det är viktigt för vår personliga tillväxt och intellektuella stimulans. Jag kunde inte hålla med mer, John. Att läsa böcker kan också förbättra vårt fokus och koncentration. Det gör att vi kan koppla bort från de ständiga distraktionerna i våra telefoner och delta i en mer uppslukande och uppmärksam aktivitet. Det är en bra poäng, Anna. Jag har märkt att min uppmärksamhet har minskat med alla digitala distraktioner. Att läsa böcker kan hjälpa oss att träna våra sinnen att fokusera under längre perioder och fördjupa oss i en berättelse eller ämne. Exakt, John. Och låt oss inte glömma glädjen och avkopplingen som läsning kan ge. Det är en lugn och trevlig aktivitet som gör att vi kan fly från det hektiska i vardagen. Det är sant, Anna. Jag vill göra en vana att avsätta dedikerad tid för att läsa varje dag. Kanske kan vi till och med välja en bok att läsa tillsammans och diskutera den efteråt. Det låter underbart, John. Att läsa tillsammans hjälper oss inte bara att hålla oss motiverade utan ger oss också en möjlighet att ansluta och knyta samman delade berättelser eller idéer. Det kan vara en rolig och berikande upplevelse. Jag är glad över det, Anna. Låt oss åta oss att läsa fler böcker och begränsa vår telefonanvändning.
Vi kan skapa ett mysigt läshörn i vårt hem och göra det till en del av vår dagliga rutin. Jag är all in, John. Låt oss prioritera böcker och göra dem till en värdefull del av våra liv. Jag tror att det kommer att ge oss stor glädje, kunskap och en känsla av uppfyllelse. Skål för det, Anna. Här är en framtid fylld med fängslande berättelser, personlig tillväxt och glädjen att läsa. Lektion 5. En bra arbetsrelation med min chef och kollegor. Hej Anna. Jag ville prata med dig om att ha ett bra arbetsförhållande med min chef och kollegor. Vad är dina tankar om att bygga starka relationer på arbetsplatsen? Hej John. Att bygga goda relationer med din chef och kollegor är avgörande för en positiv arbetsmiljö. Det främjar lagarbete, samarbete och övergripande arbetstillfredsställelse. Vilka specifika aspekter av dina arbetsrelationer är du intresserad av att diskutera? Ja, jag vill skapa öppen kommunikation med min chef och kollegor. Jag tror att tydlig och ärlig kommunikation är nyckeln till att bygga förtroende och förståelse. Jag vill kunna uttrycka mina idéer och bekymmer öppet och lyssna aktivt på andra. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Öppen kommunikation skapar en stödjande och samarbetsmiljö. Det gör att alla kan bidra med sina idéer och perspektiv, vilket leder till bättre beslutsfattande och problemlösning. Absolut, Anna. Jag vill också visa respekt och uppskattning för min chef och kollegor. Att erkänna deras ansträngningar och bidrag kan gå långt för att bygga positiva relationer. Jag vill skapa en kultur av ömsesidig respekt och stöd. Det är ett fantastiskt tankesätt, John. Att uttrycka tacksamhet och erkänna det hårda arbetet från din chef och kollegor kan stärka dina kontakter och främja en känsla av kamratskap. Det bidrar till att skapa en positiv arbetsatmosfär. Jag vill också vara en pålitlig och stödjande TIA-medlem. Jag vill vara någon som mina kollegor kan lita på och erbjuda min hjälp när det behövs. Att bygga starka arbetsrelationer innebär att vara där för varandra och arbeta tillsammans mot gemensamma mål. Det är en bra attityd, John. Att vara en pålitlig TIA-medlem som erbjuder stöd och samarbete hjälper till att bygga förtroende och främjar en känsla av enhet. Det är viktigt att komma ihåg att vi uppnår mer när vi arbetar tillsammans. Definitivt, Anna. Slutligen vill jag vara öppen för feedback och konstruktiv kritik. Jag tror att få feedback med ett öppet sinne och använda den för att förbättra visar mitt engagemang för personlig och professionell tillväxt. Det hjälper också till att stärka relationerna med min chef och kollegor. Det är en utmärkt poäng, John. Att vara öppen för feedback visar ödmjukhet och vilja att lära sig. Det skapar en miljö där alla känner sig bekväma att dela sina tankar och idéer, vilket leder till kontinuerlig förbättring. Kul att du håller Absolut, med, John. Anna. Att Jag bygga tror att starka genom att fokusera arbetsrelationer på tar öppen tid och kommunikation, ansträngning, men det är värt respekt, det. stöd och att Det vara ökar mottaglig för feedback kan arbetstillfredsställelsen jag och bygga starka produktiviteten. arbetsrelationer med Jag är min chef och övertygad om att du kollegor. med ditt Det är positiva viktigt att tänkesätt skapa och en engagemang positiv och kommer att skapa en samarbetsvillig bra arbetsmiljö. arbetsmiljö för dig själv och de omkring dig. Tack för ditt stöd, Anna. Jag uppskattar din uppmuntran. Låt oss fortsätta att lära och växa tillsammans, både personligen och professionellt. Här är för att bygga starka arbetsrelationer och uppnå framgång i våra karriärer. Skål för det, John. Jag är tacksam över att ha dig som min partner på denna resa.
Låt oss stödja varandra och sträva efter excellens i våra arbetsrelationer. Lektion 6. Jag är så trött just nu. Hej Anna. Ville bara säga att jag är så trött just nu. Jag tror att jag ska kalla det en natt och gå till sängs. Hej John. Jag förstår helt. Det är viktigt att lyssna på din kropp och få den vila du behöver. En god natts sömn kan göra underverk för din energi och övergripande välbefinnande. Du har helt rätt, Anna. Jag har haft en lång dag och jag känner att mina energinivåer minskar. Jag vet att en god natts sömn hjälper mig att ladda och vara redo för en ny dag imorgon. Det är ett klokt beslut, John. Sömn spelar en viktig roll i vår fysiska och psykiska hälsa. Det gör att vår kropp kan reparera och föryngra, och det hjälper också till att förbättra vårt fokus och kognitiva förmågor. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Jag tycker att när jag är väl utvilad är jag mer produktiv och har ett tydligare sinne. Det är fantastiskt hur mycket en god natts sömn kan påverka vår prestanda och övergripande humör positivt. Det är det verkligen, John. Så fortsätt och få resten du behöver. Se till att skapa en bekväm och avkopplande sömnmiljö och försök att koppla bort från alla skärmar före sänggåendet. Det kan hjälpa till att signalera till din kropp att det är dags att varva ner och förbereda sig för sömn. Tack för påminnelsen, Anna. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Jag ska skapa en lugn och mysig atmosfär och undvika stimulerande aktiviteter före sängen. Det är viktigt att ställa in mig för en vilsam natts sömn. Det är skälen, John. Kom ihåg att prioritera egenvård och ge dig själv tillstånd att vila. Att ta hand om ditt välbefinnande är viktigt för din allmänna hälsa och lycka. Sov gott, jag hinner med dig imorgon. Tack, Anna. Jag uppskattar din förståelse och stöd. Ha en god natt också, vi hörs snart. Lektion 7. Jag gjorde några ändringar och jag är nyfiken på om du märkte dem. Hej Anna. Jag ville fråga om du märkte något annorlunda i huset idag. Jag gjorde några ändringar och jag är nyfiken på om du märkte dem. Hej John. Jag är fascinerad. Jag har varit inne och ute hela dagen, men låt mig titta närmare. Jag förstår. Du ordnade om vardagsrumsmöblerna, eller hur? Det ser bra ut. Ja, du har det, Anna. Jag tyckte att det var dags för lite förändring och ville skapa en annan layout för en fräsch look. Jag är glad att du märkte det och gillar det. Det är en fin förändring, John. Jag tror att det nya arrangemanget öppnar utrymmet och gör det mer inbjudande. Bra gjort! Tack, Anna. Jag uppskattar din feedback. Ibland kan små förändringar göra stor skillnad i hur ett rum känns. Jag är glad att det har en positiv inverkan. Absolut, John. Det visar att du är uppmärksam på detaljerna och har ett bra öga för design. Det är alltid uppfriskande att se ett utrymme förvandlas på ett enkelt men effektivt sätt. På tal om förändringar, städade du köket redan? Jag minns att vi hade pratat om att turas som hushållssysslor och jag ville se till att jag inte missade min tur. Ja. Jag städade köket tidigare idag. Jag trodde att det var min tur baserat på vårt avtal, så jag tog hand om det. Tack för att du kollade, John.
Det är fantastiskt att vi håller jämna steg med vårt gemensamma ansvar. Det är underbart, Anna. Jag uppskattar din ansträngning och att hålla saker organiserade. Det är viktigt för oss att upprätthålla ett rent och snyggt boende tillsammans. Absolut, John. Genom att dela hushållssysslorna kan vi skapa en harmonisk livsmiljö och minska arbetsbelastningen för oss båda. Det handlar om lagarbete. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Teamwork gör allt enklare och roligare. Jag är tacksam över att ha dig som min partner för att underhålla vårt hem. Likaså, John. Det är ett nöje att dela detta ansvar med dig. Låt oss fortsätta att kommunicera och stödja varandra för att hålla vårt bostadsutrymme rent och bekvämt. Definitivt, Anna. Tillsammans kan vi skapa ett mysigt och välskött hem. Tack igen för att du märkte förändringarna och för att du tog hand om köket. Jag värdesätter vårt lagarbete. Du är välkommen, John. Det är mitt nöje. Låt oss fortsätta det goda arbetet och njuta av vårt vackra hem. Lektion 8. Tack för att du rekommenderar den bokhandeln till mig. Hej Anna. Jag ville bara säga tack för att du rekommenderade den bokhandeln till mig. Jag besökte den igår och det var fantastiskt. Hej John. Du är välkommen. Jag är så glad att höra att du gillade bokhandeln. Vad tyckte du om det? Tja, först och främst var atmosfären så mysig och inbjudande. Den hade ett brett urval av böcker och jag tillbringade timmar med att utforska olika genrer. Jag hittade också några böcker som jag har velat läsa ett tag. Det är underbart att höra, John. Jag är glad att du tyckte att atmosfären var välkomnande och att de hade böckerna du var intresserad av. Hittade du några dolda pärlor eller upptäckte nya författare? Absolut, Anna. Jag snubblade över en bok av en ny författare som jag inte hade hört talas om tidigare och synopsis fascinerade mig. Jag bestämde mig för att prova, så jag är glad att dyka in i det snart. Det är alltid spännande att upptäcka nya författare och utvidga mina läshorisonter. Det är fantastiskt, John. Att utforska nya författare och genrer är en av glädjen med att besöka bokhandlar. Det är som att ge sig ut på ett äventyr inom sidorna i en bok. Jag är glad att du är öppen för att prova något nytt. Definitivt, Anna. Din rekommendation var perfekt och jag uppskattar det. Det är alltid bra att ha en pålitlig källa för bokrekommendationer. Jag är glad att fortsätta utforska bokhandeln och upptäcka fler litterära skatter. Jag är glad att höra det, John. Det är ett nöje att dela rekommendationer och hjälpa dig att hitta roliga läsningar. Böcker har ett sätt att transportera oss till olika världar och berika våra liv. Det gör de verkligen, Anna. Jag är tacksam för din vägledning och jag ser fram emot att diskutera de böcker vi har läst i framtiden. Det är alltid trevligt att dela med sig av våra tankar och insikter. Absolut, John. Jag är glad att höra dina tankar om de böcker du har valt. Låt oss fortsätta att utbyta rekommendationer och ha meningsfulla diskussioner om litteratur. Det är ett underbart sätt att ansluta och lära av varandra. Håller med, Anna. Tack än en gång för att du pekade mig i rätt riktning. Jag kommer definitivt att besöka den bokhandeln oftare. Här är många fler litterära äventyr.
Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Skål att upptäcka nya världar genom böcker. Njut av din läsning och låt oss fortsätta konversationen om böcker. Lektion 9. Tänkte du om jag delade fotot vi tog idag på Facebook? Hej Anna! Jag ville fråga dig om du hade något emot om jag delade bilden vi tog idag på Facebook. Det blev riktigt trevligt och jag tyckte att det skulle vara trevligt att dela det med våra vänner. Hej John. Jag bryr mig inte alls. Jag tycker att det är en bra idé att dela fotot. Det är alltid roligt att dela våra erfarenheter och minnen med våra vänner på sociala medier. Härligt att höra, Anna. Jag ville bara se till att du var bekväm med det. Jag tror att våra vänner skulle tycka om att se fotot och det är ett trevligt sätt att hålla dem uppdaterade med vad vi har gjort. Absolut, John. Jag håller med om att dela foton är ett trevligt sätt att få kontakt med våra vänner och ge dem en inblick i våra liv. Det är ett sätt att dela stunder av glädje och skapa en känsla av samhörighet, även när vi är fysiskt isär. Kul att du tycker så, Anna. Jag går vidare och lägger upp fotot då. Jag kommer att se till att tagga dig också så att våra vänner också kan se det på din profil. Låter bra, John. Att märka mig är en bra idé så att våra gemensamma vänner enkelt kan hitta fotot. Tack för att du överväger det. Jag ser fram emot att se reaktionerna och kommentarerna från våra vänner. Du är välkommen, Anna. Det är viktigt att respektera varandras preferenser när det gäller att dela foton. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss gå vidare och dela detta underbara minne med våra vänner. Absolut, John. Låt oss dela glädjen. Jag är tacksam över att ha fångat detta ögonblick med dig och jag är säker på att våra vänner kommer att uppskatta det också. Här är för att skapa och dela vackra minnen. Skål för det, Anna. Tack igen för att du är öppen för att dela fotot. Det är ett annat minne att vårda och ett sätt att hålla kontakten med våra nära och kära. Lektion 10. Det populära nya online-spelet. Hej Anna! Har du hört talas om det nya online-spelet som alla har pratat om? Jag tror att det kan vara kul att prova det. Hej John. Nej, jag har inte hört talas om det än. Vad heter spelet? Berätta mer. Det heter Adventure Quest. Det är ett rollspel för flera spelare där spelare går på uppdrag, slåss mot monster och utforskar en virtuell värld tillsammans. Jag har hört att den har fantastisk grafik och en uppslukande spelupplevelse. Åh, det låter intressant, John. Jag tycker om att spela spel som möjliggör samarbete och utforskning. Finns den tillgänglig på olika plattformar? Ja, Anna. Den är tillgänglig på både mobila enheter och datorer så att du kan välja den plattform som passar dig bäst. Jag tycker att det är ett bra sätt för oss att ha kul och spendera tid tillsammans virtuellt. Det låter som en plan, John. Jag är alltid redo för att prova nya spel, särskilt när vi kan spela tillsammans. Låt oss ge det en chans och se vad den här virtuella världen har att erbjuda. Fantastiskt! Jag laddar ner spelet och skapar våra karaktärer. Vi kan ge oss ut på uppdrag, samarbeta med andra spelare och se vad vi kan upptäcka. Det blir ett spännande äventyr. Räkna med mig, John.
Jag ser fram emot att utforska spelet med dig och se vilka utmaningar och skatter som väntar oss. Låt oss se till att schemalägga några spelsessioner så att vi kan fördjupa oss i denna virtuella värld tillsammans. Definitivt, Anna. Det är viktigt att avsätta dedikerad tid för våra spelsessioner. På så sätt kan vi helt fördjupa oss i spelet och njuta av upplevelsen till fullo. Jag håller med, John. Låt oss göra det till en vanlig aktivitet och ha lite roligt spel. Inte bara kommer det att vara underhållande, men det är också ett bra sätt för oss att binda och dela några skratt. Absolut, Anna. Spel kan vara ett bra sätt att koppla av, ha kul och stärka vår vänskap. Jag är glad att ge mig ut på det här nya äventyret med dig, Adventure Quest. Likaså, John. Låt oss dyka in i spelet och skapa några varaktiga minnen. Tack för att du delar detta spännande nya spel med mig. Det är alltid fantastiskt att utforska nya virtuella världar tillsammans.